Root X50 är en ny 5G-router ifrån Teltonika och vi är superglada att äntligen ha fått in en X50 för att kunna göra en unboxing-video. De här routrarna är superpopulära och de går åt som smör i solsken just nu. Så varför skulle man då vilja gå över till en router som använder sig utav 5G-tekniken? Ja, men det finns flera fördelar med just 5G. En av dem är att det är en strömsnålare teknik och man blir faktiskt förvånad när man läser den tekniska specifikationen och inser att en router som är avsevärt mycket snabbare drar avsevärt lägre med ström. Och hastigheten är ju naturligtvis en annan aspekt varför man vill titta på 5G. Och det tredje, det är ju naturligtvis då att routern är också framtidssäker i och med att vi räknar med att 5G-näten kommer att finnas runt omkring oss för en bra tid framöver. Så låt oss då lyfta på locket på Teltonikas X50 och se vad som finns i kartongen. Först så har vi då naturligtvis själva routern. En X50-router, 5 nätverksportar, 5G på andra sidan naturligtvis och hela 4 stycken antenner för den mobila uppkopplingen. Vi har en quick start guide med en QR-kod, bara att scanna om du behöver veta mer. En stycken nätverkskabel. Det finns med 2 stycken antenner för wifi. Naturligtvis nätaggregat. En styck GPS-antenn och då 4 stycken 5G-antenner. Den här routern har formfaktor 2 på SIM-kortet och det innebär att om du har ett annat typ av SIM-kort i den så kan du behöva en adapter. Så det medföljer. Dessutom en SIM-kortsnål så du kan få ut SIM-kortet när du väl har stoppat in det. Så nu när vi har rensat bordet ska vi titta närmare på Teltonika X50-routern. Och den här routern har ju då på ena sidan 5 stycken nätverksportar. Och det här är naturligtvis gigabitportar för att på något sätt kunna dra nytta utav hastigheten i 5G. Det finns plats att sätta SIM-nålen direkt i routern. På framsidan så finns det ganska intuitiva leddar som talar om signalstyrkan, vilken typ av teknik routern är uppkopplad med, vilket SIM-kort som är i bruk, om den använder wifi. Och det finns också en anslutning för nätaggregatet. Det här är ett nätaggregat av självlåsande Molex-typ som är vana från Teltonika. Den innehåller, som de vanligtvis brukar innehålla Teltonika-routrarna, en IO-port, det vill säga en port som man via SMS kan slå av och på. Och även en ingång då som man kan övervaka. Det här kan man använda om man vill starta om en ansluten utrustning på distans. Jag brukar kalla det för den inbyggda lilla vaktmästaren. Ni vet, man kan göra en vaktmästarstart på distans om man har ett anslutet relä till exempel. Vi har också anslutning för wifi-antenn och vi har anslutning för GPS-antenn. Och dessutom så finns det då en USB-port på den här routern. En sak som jag tycker är viktigt med en router som jag också har visat sig när jag har testat routrar genom åren, det är att den har en bra processor och en bra arkitektur. Så vad har då den här routern i sig? Jo, men den här har en 4-kärnig processor. Det är alltså en quad-core ARM Cortex A7 med 717 MHz, 256 MB SB-flash och 256 MB DDR3 RAM. Och det här är då en bra och beprövad arkitektur som Teltonika har använt i andra utav sina routrar. Om man tittar på wifi då så stöder inte den här wifi 6 men väl wifi 5. Den har då både 2,4 GHz och 5 GHz med upp till 867 megabit per sekund. Den här routern har stöd för både 5G SA och NSA. SA står för 5G stand alone, det vill säga teknik som bara bygger på 5G kärnan i nätverket. 5G NSA, non-standalone, den bygger till viss del på 4G-teknik. Den här routern klarar alltså båda. Så hastighetsmässigt så är den faktiskt spesad ända upp till 3,3 gigabit per sekund, vilket är en rafflande hastighet. I synnerhet med tanke på att den faktiskt drar mindre ström än en snabb 4G-router. Så vad kan man då tänka sig att man skulle vilja använda för tillbehör till den här routern? Jo, jag skulle ju,
om jag skulle montera den här industriellt, då skulle jag satsa på till exempel ett dinfäste eller ett väggfäste för den här routern så att den sitter fast ordentligt. Det finns också olika typer av kablar för att montera den i fordon. Vi har specialanpassat kablage för den som ska sätta den i till exempel ett apparatskåp spänningsmatat från en plint med en kort kabel som går att ansluta direkt på ett industriellt nätaggregat. Antennmässigt så följer den här med 4 stycken svarta glasspinneantenner. Kanske inte de mest spännande antennerna om man monterar routern lite dåligt till och vill sätta den någonstans med en antenn uppe på taket. Det man ska tänka på då är att den här har alltså 4 stycken 5G-anslutningar. Har du till exempel en befintlig 4G-antenn med 2 stycken anslutningar, det vill säga en vanlig MIMO-anslutning, då kan du då behöva komplettera med ytterligare en sån antenn för att få bästa prestanda. Och när vi ändå pratar om antenner så är det ju så att en 5G-router täcker ju andra frekvensband än en 4G-router. Den täcker även 3,6 GHz. 3,6 GHz används kanske framförallt i olika typer av urbana miljöer. Du använder den här routern utanför storstaden så är det säkert inget problem att använda en antenn som egentligen bara är spesad för 4G. Men ska du använda den i en urban miljö så kanske du ska titta på en antenn som täcker även 3,6 GHz. Vem skulle då vilja använda sig av 5G-tekniken? Vem ska satsa på en 5G-router? Jag har i budgeten att satsa på en 5G-router så tycker jag definitivt att du ska göra det om du ändå ska uppdatera. För det finns ju faktiskt en rad olika fördelar med att gå över från 4G-tekniken till 5G. Du får dessutom en hårdvara som är stabil för många, många år framåt. Just en 5G-router, den erbjuder helt andra typer utav prestanda än det du har sett av 4G. Jobbar du till exempel med kameraövervakning, videostreaming eller liknande, då är 5G-tekniken en solklar väg att gå. Och om du också känner att det är bra att göra långsiktiga investeringar, då är 5G-tekniken någonting som kommer att finnas med och som du kommer att ha glädje och nytta av under väldigt många år framåt. Skulle du istället välja att satsa på 4G-tekniken, ja då kan du komma undan med en billigare router. Och då finns det ju routrar som till exempel RUT X11 eller X14 i vårt utbud som skulle kunna vara potentiella kandidater när du ändå håller på och tittar på andra alternativ. Summa summarum så RUT X50, det är en stabil, robust router. Den är avsedd för att sitta installerad i miljöer där det kan vara stundtals lite tuffare. Men den klarar också att sitta som till exempel en router på ett kontor eller ett mindre nätverk. För dig som vill veta mer om RUT X50 så är vår hemsida en bra resurs där vi har guider om X50 men även naturligtvis om 5G-tekniken som vi har bevakat väldigt länge. Så besök vår hemsida på www.induo.com. Vill du hellre höra av dig till oss så slå oss en signal på 08-659-4300 eller besök hemsidan och chatta med vår kundtjänst där. Jag hoppas att du har glädje av den här videon och att RUT X50 kan vara en lösning för din framtida uppkoppling. Tack för att du lyssnade. Ha det så gott. Tack och hej.